Då börjar vi spela Batman. Jag tror att allt ska vara redo. Det här har jag bara kollat som hastigast på. Jag har aldrig klarat första banan i det här spelet ens. Och jag tror att det är en liten inlärningskurva. För att... Storfmus på startskriven. Och det roliga är, känner ni igen den här låten? Är det någon som kopplar den här låten till någon annan spelserie? Storfmus som markör. Storfmus. Ja, det är Mega Man 2. Det är jättemärkligt. Inte Mega Man i alla fall, skulle det heta. Jag ska kolla vilket klipp det var. Ah, Batman! Den exploderade hajen är en klassiker. Stage 1, the sewers. Och det jag vet om det här spelet. Nej, blev han grön i det där? Vi måste ju få en bättre palett på Batman. Kan han bara... Alltså där! Blå! Close enough. Man kan slå såklart. Start, pausar, select ingenting. Men trycker man uppåt så har man den här grappling-hooken. Och den kan man ju såklart nyttja. Säg till om musiken är hög eller låg. Alla Gameboy-spel har typ olika inspelningar. Och så kan man vägghoppa också. Fläderlappen. Tror du på svartvitt på denna? Ser det här bäst ut? Nu får du feedback här. Anti-shark spray. Blåvakten. Så grejen är att man ska nog komma in i... Jag tror man ska komma in i det här att man ska svinga sig med den här. Spela poker med en fjäder i hatten så Jokern är ledad. What the fuck? Jag vet att det här vattnet går upp och ner i alla fall. Kolla! Han pekar finger när han hukar. Ja, men vad fan. Jag chillar här. Till vattnet. Ah, så tryckte jag uppåt av misstag. Jag vet inte om den kommentaren trådmusik var ironisk eller inte. Jag tycker vattnet ser bra ut. Det ser nog bättre ut för mig än vad det gör på streamen. Kontrollen är lite trög. Han rör sig väldigt långsamt, Batman. Han är ingen Ryu Hayabusa eller sådär. Vattnet handlar ju till att många bombar FPC. Tills det där var Bataranger och... Storfmususan. Lite synd att vi inte får se Wario Land 2 i streamen. You are no Spy Wario Land 2 är scenmärkt. Det är jag väldigt, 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 väldigt säker på. Alltså... Game over! Har man ett liv? Ja, jag ser att det tog blinkar där. Så det ser sämre ut för er än. Jag kan inte ta continue. Jag dör på första banan. Kolla om Spyware, jag är väldigt, väldigt, väldigt säker på att det blir Wario Land 2. Du. Vad är det som ska bli kul, Peter? Man har 5 continues och det är 4 banor. Du.
Ja, man kan få hjärtan av finare också. Det var mer än jag visste. Du är bara arg, Peter, för du har powernappat. Ja, det är väldigt, det är ganska seg kontroll. Och du hittar emotesen också, Peter. Grattis. Alltså, jag trycker uppåt ibland för att jag inte har något bättre för mig. Och då kommer ju hookshotten. Tjena, Rich. Själv har jag spelat det men aldrig klarat det. Det är bara 4 banor, Rich, så vi kan ju hoppas att det går rätt smärtfritt. Där har vi Batarang. Han går ju, alltså det känns ju som han går på is. Kanske var bättre, wow! Okej, bra. Då vet jag det. Det var bättre att gå där nere och få lite hälsa. Hur lång tid tror du detta spel tar? Jag har absolut ingen aning. Ingen aning. Jag ser ingen anledning att ta en continue förrän jag har klarat av en bana. Stolpmusmannen! Har du sett, Rickard? Eller Rich. Nu är de här. Kaffemuggarna. Storkmus. Stoppa timern, draken är död. Är det värt att ta de här? Nice! Där är det förmodligen dumt att chansa och springa för snabbt, för vattnet kommer jävligt snabbt här. Dock så fick jag fullt liv här borta. Har du ingen energidryck, Peter, eller vill du ha energidryck? Smutsiga Rickard. Aj, jävlar vad det är iskontroller alltså, han halkar runt Batman. Men! Så jag får inte gå så där, okej? Okay? Jag har startat snart upp FF14. Det låter som en bra... Har du sovit till nu eller, Peter? Vad händer? Skiter i den här Battle Ranks där. Stormusrangen. Nej, den skulle jag inte hoppa vidare. Så jag får tillbaka liv där sen, om jag klantar mig här. Men det innebär ju också att jag måste göra mer riskabla hopp. Så om jag chillar här, jag kan ta mig en patron till, tror jag. Och då kan jag ta mig dit. Och då kan jag svinga mig hela vägen där uppe. Istället för att ta plattformarna. Klart som fan att man ska... Wow, vad händer? Betala räkningar, grät mig till sums. Har kartan till... Jag har ett komplett spel, Rich.
Dave säger ju att han gillar det, så vi får väl se om det är bra. Det här måste jag svinga mig för att ta vidare. Swing in that rock and roll. Det var hit jag kom förut, ja. Ja, precis. Det är Daves hookshot mani. Det var en massa storfmusranger här borta. De känns som jag vill ha dem. Så jag tror ju, tack vare hookshotten, så kan man nog ändå avancera rätt bra i det här spelet. Varför jag står, varför jag inte står på? Det är intressant, men spelet spelar inte bra, tycker jag. Ja, kontrollerna är ett wonky, alltså. Det hade kunnat varit mycket, mycket bättre, känner man direkt. Första Batman till Game Boy är ju bättre, säger jag nu. Nej! Ah, nu är jag ju fucked. För att jag skulle ha den här plattformen med mig. Jag tar continue här för att kolla om jag får fortsätta på den här banan. Fiskar igen. Eller, ja, precis, nu får jag fortsätta. Nu kan jag utforska hur den här delen ska klaras av. Mysterious City of Gold. Den kommer jag inte ihåg. Eller var den liten... Flög den här huvudrollskaraktären på någon typ stor... Vad ska man säga? Wow! Den ramlade ner. Flög den på någon stor guld... Fan, jag hör nästan låten i bakhuvudet, Bad Breaks. Fan, men det är dalmål jag direkt. Hej då, Peter, din energidrycksvepande Final Fantasy 14-spelare. Men, vad vill du vad ska göra här? Ah, så var det. Ja, de hade en... Ah, men den kommer ihåg Bad Breaks. Ja. Vad fan hette den, sa du? Mysterious City of Gold. Ja, men det är exakt den jag tänker på, Bad Breaks. 16th century. From all over Europe, great ships sail west to conquer the new world, the Americas. The men eager to seek their fortune, to find new adventures in new lands. They long to cross uncharted seas and discover unknown countries, to find secret gold on a mountain trail high in the Andes. They dream of following the path of the setting sun that leads to El Dorado. Tack, Jonil, och välkommen tillbaka, Lurks. Cities of gold. Ja, den här minns jag så sjukt mycket. Infested Rich med en donation på 20 spänn. Har hört att heter man Rickard så donerar man 20 kronor. Tack, Rich.
Åh, Heart Up! Nu fick jag ett hjärta till. Det var jävligt spännande. Där hade vi den som Bad Break snackade om. Daglig 20 hype. Fan, såg du vad som hände eller? Vad fan skulle jag göra åt det där? Jag inte gå där igen. Sådär, jag väntar på dessa moments. Ja, oh, men shit. Alltså det här är ju trial and error spel. Det är ju bara att man ska lära sig vad fan. Det är ju så alla spel är. Är det där Heart Up också? Men tar jag den där? Oh, det hinner jag väl. Och finerna gör så att man tappar kontrollen över hookshotten. Och där kunde jag gå. Ha! Ja, vet man om dem så var det ju enklare. Men hur ska jag ta mig förbi här då? Aha, okej. Okay. Men det kan ju i praktiken komma sådana där block precis vart som helst. Utan förvarning. Batman versus Dark Claw. No, Tipex, du missar slutet på... Tyvärr. Stage clear. Precis, nu kan jag inte välja stage 1 igen. Machine Shop. UFC Batman, bra boss fight. It's the Claw! Vad händer med musiken? Bidi. Jag vet inte varför, men jag tänker på Shatterhand just nu. Jag vill spela Shatterhand. Det är ju skitbra. Ja, men Batman, för i helvete. Fan, har någonting. Ja, men du kan inte skjuta! Hör du musiken, eller? Liar, hype. Och där var det permanent game over. Då gör jag som så här att jag börjar på bana 2. Nu när jag har sett. Nästa spel får ni gå in i listan. Jag har inte hunnit uppdatera det än. Fick du muggen idag? Där fick jag Tipex. Så här ser den ut. Med ståtlig storfmus på framsidan. Och stoppa timern. Draken är död på baksidan. Så är man sugen på att beställa en sån så går man in på den här länken. Så sköter Riva allting. Jag har mega med stage selection, jag vet ju Nil. Det är så bra. Ah, okej, nu fick jag inte behålla min... Wow. Men det var inte bra att den fienden överlevde det där. För nu står han ju och kastar vad jävla darts på mig på andra sidan kartan. Hellan, det är 4 banor. Jag har ingen aning om hur lång tid det här kommer ta eller hur svårt det är. Infested Rich i chatten säger att det här är ett ganska svårt spel. Men nu har jag ju koll på vad som händer på första banan, så nu behöver jag inte spela den. Förrän jag känner mig bekväm på bana 2-3 igen, tycker jag.
spel över. Tjena Nintendo-barn! Har du klarat av det här, Per? Jag har för första gången nu klarat av bana 1. Det här är nog rätt svårt. Ja, skulle jag nog generellt sett. Kolla! Men det är ju bara fyra banor. Bara fyra banor innebär ju att jag har redan sett 25% av spelet. Det där kunde man göra också. Klarat bana 1, men tror du bossen på bana 1 jag inte lyckas göra skada på? Jag tog ägde första bossen, som tur var. Ninja Gaiden, svårt. Ta en skada, hamna i... Ja, men eller hur? Så det är märkligt. Men tjena! Vad fan händer? Är det här ett rör jag får hoppa på? Ja. Trollfiner. Okej, de där blocken gick sönder. Ninja Gaiden svårt. Du vet vad vi snackar om, Juni. Förvirrad som alltid. Frågan är om jag får börja på den här... Det här måste ju vara miniboss, det kan ju inte vara... Vad vill de jag ska göra? Wow. Det här blir ju som one-ups när man får börja så här i alla fall. Alltså, han gör en animation att han typ är träffad, så jag antar. Pansarpatrik. Har man med sig Batarangs så blir det här förmodligen mycket, mycket enklare. Jag vinner inte trade. Så. Taske miniboss. Flytta över datorn. Du skriver utropstecken kaffemugg. Sådär sitter man och lyssnar på tecknen 80-tals intro bakgrunden. Det stämmer, Cordova. Det här var med ett AVG-musik. Är det bara Batman som kan sönder en pansarvagn? Bana 1 var ju spelbar, helt klart. Bana 2 var ju lite lurigare nu till att börja med. Okej. Okay. Jag ska försöka spamma hopp där direkt till den här tuben.
Ja, det är ordet vi spelar. Games mode. Varför gameversionerna är kända spel så flummiga, typ Donkey Kong är IRL. Batman slås mot tanks. Två kaffemuggar beställda, en kan gå sönder. Ja, det känns som att jag har beställt över 20 kaffemuggar idag. Det var bra, bra utdelning. Bra engagemang. Wow! Ja, det där är ju bara en trollning liksom. Bara här, du får åka rakt ner i hålet. Rakt ner i Metroid-hålet. Men tänk så här, det skulle kunna vara, vad heter det, Boulder Dash igen. Vad hände där då? Han bara buggar sönder. Det kom Dennis the Menace. Dennis the Menace. Fmusman. Ja, fan, ingen stor fladdermusman. Det där blir ju bra när det blir så. Och sen hookshot. Och nu ska jag trycka, nu ska jag... Ja, precis. Sådär. Och sen ligger ju bataranger här som jag förmodligen kan använda på tanken. Det är bara att jag kan inte stänga av dem utan kan de slå bort dem till och med. Så jag måste döda dem i melee avståndet. Fast nu har jag lite batarangs här. Så det är ju så här man ska göra. Ta det lite piano, samla på sig lite batarangs och slänga på den där. Så. Spelar du Boulder Dash så köper jag Chuck Foot Game åt dig. Ser det inte som ett hot i den här luften. Ja, men det... Alltså, Boulder Dash var inte dåligt. Det var bara repetitivt. Jag hade betydligt roligare med det än vad ni hade. Ja, alltså, Joni, det är inget fel på liksom grundtänket i spelet, men kontrollen är fruktansvärd. Kontrollen är jävligt fördröjd. Vad vill de jag ska göra här liksom? Skulle jag stå och vänta där på att de här skulle byggas? Brorsan, man kan inte ha någon kaffemugg på fixen när lönen kommer. Ja, just det, han beställde jag. Jag gillar Maxterians plan, det blir två muggar här också. Kul osmackan att höra. Ja, ah, men precis, Gamesmurf. Det är så det är med det där Boulder Dash. Men stabilt pusselspel alltså. Sjukt mycket valuta för pengarna back in the days som man hade det som kid. Nu hade jag det på C64, men jag hade inte på Gameboy just nu. Det här är så kaoset som uppstår här. Åh, Batman! Klarar du Boulders? Ja, precis, Master. Det är klart att jag klarar av spelen. Jag tänker inte gå vidare utan att jag klarar av spelen. När man klarar av spelet 64 bana så gick det inte vidare till bana 65 utan att loopa om från 1-1 för att spelet liksom är felprogrammerat. Det som jag och bland annat Slusk och spekulerat lite i, att förmodligen så har spelet fått den informationen. Och jävlar, det var inte meningen. Förmodligen har spelet fått informationen att du ska spela 80 banor, sen loopar det. Och det finns 20 bonusbanor i spelet. Nej, ursäkta. Eftersom att det bara är 4, det finns 16 bonusbanor. Och 64 plus 16 blir 80.
Så frågan är om det är någon felprogrammering som gör att det tvingar om liksom. Jonil taggar inför... Jag hatar Robin Hood på NES, så jag kommer förmodligen hata Robin Hood på Gameboy också. Säljer du en duschmössa med en storfmössa har du en trogen kund. Vi får se vad vi kan göra åt det, Rich. Jag tycker det låter som en jävligt bra plan om inte annat. Fan! Kontrollen är muppig alltså. Ska jag tråga någon fixa buggen? Nej! Mr. Tentacle eller Herr Tentacle. Fast återigen, jag har inga problem med att spela mer båda där. Så det är chatten som har problem med det. Så då får du chatten efter dig, Herr Tentacle. Inspektor Gary klappar nästan med Batman. Det är det exakt samma spel på Gameboy. Men däremot, Herr Tentacle, det skulle vara jävligt kul att veta vad som är fel med spelet. Varför är det som det är liksom? Det är ju trasigt. Du kanske är klar. Ja, precis Smash, du kanske loopade om. Det fanns liksom ingen creditskärm så att du klarade säkert. Men spelet kunde inte förmedla det till dig. Fan. Men vad är det för fel? Hade ett klankaspel där man skulle jobba för sina fel. Ja! Det spelar jag as mycket Beerman. Alltså hysteriskt mycket. Jag hade så jävla roligt med det spelet. Men jag vet inte heller vad det heter. Och jag har liksom aldrig sett det heller. Jag ska testa det, Werewolf. En boll eller Twitch ger input på smidigt sätt. Lite som Polybridge. Nu börjar kvällen, säger Hellan. Den här banan antar jag blir överkomlig när man fattar vad fan man ska göra. Twitch plays Boulder Dash, oh my god. Det är ju, alltså det blir tyvärr omöjligt eftersom att Pokémon går ju så långsamt som det gör. Kör jag lite längre idag? Vågar inte svara på det, Maxterian. Det beror på vad Emily säger när hon kommer hem efter sin långa, långa arbetsdag. Är hon trött ska ta en dusch och... Och kanske lägger sig i sängen eller någonting. Det kanske blir lite längre. Time will tell. Donald Duck's Playground efter en googling. Det var ganska lätt att förstå. Zorro till C64 aldrig hört om. Nu skiter jag i de jävla Batarangs down. Här är jag tydligen lite för fin. Den kastar ner mig i det jävla hålet. Alltså de här fienderna som är så bajsigt placerade. Och han slår bort Batarangen så man får dem. Men man kan inte göra någonting med dem. Det är fel med bordet där. Och så måste man stå och vänta här. Ta en diskussion med Dave om det här spelet. Han envisas med att säga att Lion King på SNES är ett bra spel också. Det är fruktansvärt dåligt. Nu måste jag spåna de här fienderna. Det är så dåligt. Det är så dålig handkontroll. Zorro till C64 ger mig ångest. Jag tror Dave till och med har gjort en video där han säger att det här spelet är bra. Check it out. Mm-hmm.
Oh, Japon Pontus med en follow. Tack så mycket Pontus. Välkommen till min stream och Project Gameboy. Tack, jag vet ju högst 93. Keopspyramiden, nu snackar vi spel på den gamla goda tiden. Alltså, vad är det fel på de här finerna? Nästa... Ja, just det. Jag var tvungen att ha... Batter... Jag hade glömt bort den här. Ja, då resetar jag. Kul, Pontus, att höra. Jag klarade Metroid 2 för ungefär 40 minuter sedan. Batman här har 4 banor, varav man får välja de 3 första. Sen kommer man till Joker på att färdiga. Första banan har jag klarat av, den var inte så jätteknepig. Så nu håller jag på att försöka lära mig andra banan. Så jag resetar när det går åt helvete helt enkelt. Storpmysen Batman har precis lagt ungarna. Så det här är inget bra spel alltså. Det... Jag antar väl att typ grundpremissen är bra och så här, men det, kontrollen är trög och det är... massa cheap deaths och fienderna bara... De är placerade på ställen där de inte bör stå. För de pajar gameplayet. Flowet. Och så är det såna där skitgrejer. Tack, jag vet inte. Backpack. Nya spelinköp. Nästa blir väl Ever Oasis på 3DSen. Midsommarveckan. Jag tror inte det är något spel jag ska köpa innan dess. Själv då, Hellan. Och någon annan i chatten med som har något... spelen köper att ta tag i närmsta tiden. Minns jag spel på skoldag som skiljer. Släng igen vägen och så är det klart. Kolla, så får han... Helt plötsligt kommer den där. Ah, Return of the Joker. Till Nessie Nice. Och vanliga Batman. Och det här fick jag kolla inte. Låter bra, Hellan. Åh, nästspel från USA. Är det några schyssta eller är det lite fylla ut hålen i hyllan-spel? Man tror. Öl är nästa spel jag ska köpa. Nej, skitspel. Kolla. Alltså, fastnar man här. Enda spelen jag placerar är så Morbius. Så snipar han mig när jag stod i chatten. Kolla hur besviken han är, Batman. Han är inte ens dött, han är bara besviken. Sådär, nu var muggen beställd. Snyggt, Tipex. Hoppas den... den riva vinner, han som har hemsidan och gör muggarna. Muggen klarar 400 maskintvättar innan den ska börja ta lite eller kan börja ta lite stryk. Så det använder du och diskar den varje dag så har du den ett bra tag. Fan! Ska spela Blast Master Zero. Ja, Blast Master Zero var bra. Blir en kaffemugg, så nu är det stopp för denna månaden, säger frugan. Ja, men det är en ny månad snart ju. Batman. iFrames på muggen. Och vad fan var det jag fick boomerangen här? Jo, jag var tvungen att hoppa upp där. Men då sitter ju den här jävla finen där. Ja, så.
Sen tror jag kunde trycka till höger här, ja. Och nu har jag tillräckligt. Så nu ska jag bara mata mig igenom där. Och nu kommer jag till tanken. Mega Man 9 är faktiskt riktigt jävla bra. Det håller jag med om, Exlo. Jag tog alla achievements på det. Back in the day när det var nytt. Det var jag rätt nöjd med. Så där lätt i hand med Batarangs. Home Alone precis över fyllda hålen. Ja, precis. Ibland måste man köpa såna grejer också. Nu ska vi se, hur var det som hände den här banan? Det var fiender som stod här. Och springer ner. Sen får vi stå här och fördriva tiden. Är det högt ljud? Jag tycker det låter som det är jävligt högt ljud. Tog du alla hero? Ja, det gjorde jag. Som sagt. Varför får jag batarangen? Jag vet inte. Jag har tagit alla achievements i Dark Souls 3 också, Helen. Det får vi inte glömma. Checkat grillad kycklingspett med mango, jalapeno, marinerad med chili, bearnaise och bakpotatis. Trycker ju mig så mycket att jag... Något högt kanske. Ja, jag tycker det låter som det är lite hög musik. Gör sådär. Musiken var inte så jävla bra heller så. Nej, Helen. Här spelas det Vanilla Dark Souls och inget annat. Blues Brothers The Game Boy tyckte jag var helt okej. Okay. Björnstugan kvar i Örebro? Nej, det tror jag inte. Alltså den här jävla fina. Och de här ramlar ju ner när jag hoppar på dem. Svinganimationen är snygg, ja. För långt går till nästa RSM. Ja, det är mindre än ett år, förhoppningsvis. Hur ska jag besegra de här fienderna på ett vettigt sätt? Dags att börja köra. Bam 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 bam. Ja just det är ju Retrospelsfestivalen i Malmö i september. Den ska jag och Emily försöka åka på. Här förstod jag att jag kan locka fram den här pinen. Och sen så... Ja, precis. RG lärde vi vara höst också. Och där står den fiende nu. På något sätt så måste jag få han och... inte... Ah, jag kunde gå där nere. Ah, ett tag i alla fall. Jävla skitfiender. Är det boss nu eller? Shogun Warrior. Nej, vi åkte aldrig till Retrospels Norge. Den var förra Retrospelsmässan i Norge. RSM vart ju liksom, så det tog mycket tid och pengar. Nu ska vi se vad fan han har pysslat med. Mm.
Okej. Stratten är ju med största sannolikhet så här. Ja, de drog väl folk förra årets lust, så de gjorde det. Va? Fick jag inte börja på bossen? Ja. Nu sitter väl den här banan lite bättre än än för en halvtimme sen. Det vart inte så jättefar mycket sälj. Jag köpte Alva's Awakening soundtracket. Det guldiga. Vann jag högsta budgivning på 1-8. Och sen köpte jag lite Super Nintendo-spel. Inget märkvärdigt. Goof Troop, 300 spänn. Komplett. Så lite små inköp bara. Jag läste det, eller jag såg vad Gamesmurf, jag såg vad Sven666 skrev om mässan. Och retrospelsmässan i Sverige är ju en mässa med fokus på marknad. Men retrospelsmässan i Norge nu är ju en mässa med fokus på YouTubers och paneler och sånt där. Så mässorna har ju gått två helt olika håll nu, vilket är bra. För det är jobbigt att åka till Norge. Nej, men det är bra att de hittar en egen image liksom. Varför har jag tryckt upp? Alltså, nej, han kan ta den. Så. Ja, Helan. Jag hade mer pengar på den tiden också, Helan. Att gå från butiksanställd på Game med ganska många år på nacken till en lagerarbetare har klippt min lön ganska rejält. Min favorit Batman. Oj, det första jag får upp i huvudet är tecknaren från 90-talet, Animated Series. Förmodligen så frågar du vilken film Batman jag har som favorit. Men jag kollar för lite på filmer för att ha en favorit Batman. Så det får bli tecknare Batman, Animated Series. Vad är rekordet spenderat på en mässa? Nej, ingen aning, Cell. Ingen aning, Cell. Adam West. Jag håller med Bad Breaks. Adam West är skön. Största fördelen, Kungsbacka Mattsson, med mitt jobb är att jag i alla fall har lediga... Jag är ju ledig imorgon liksom och får, i och med att jag går på månadslön, så får jag ju betalt imorgon. Och även nationaldagen och julafton och så här. Så det är ju en schysst perk i alla fall. Men timlönen suger ju apar rent ut sagt. Höfta 10 000 antar jag. Men det är ett år vet jag att spenderar rätt mycket pengar. Så det måste vara det året jag toppar. Sen har jag inte alls legat i närheten av de pengarna. Men kolla den här hur ska jag hantera den? Jävla skitfin. Ja, Emily jobbar också imorgon med extra betalt. Här var det jag kunde. Ja, precis, där får jag fullt liv. Okej, vad här är bossen. Då ska vi se. Om jag förstod den här fighten rätt nu. Okej, jag springer in, slår han.
Sen kommer hans skott. Men frågan är om jag kan tanka han. Tanka skiten ur han. Ja, det var Shredder, det stämmer. Brorsan jobbade gruva, han fick 15 000 spänn för det var 3 dagar över jul. Helt okej, Askan. Så då ska vi lära oss bana 3. Och sen ska vi på något sätt få de här 3 banorna att funka efter varandra. The Train. Det låter bra. Ooh, den här låten har jag hört förr. Skönt att den där filmen tog allt ut. Suger med något betalt, men vara ledig i helger och röda är rätt mycket värt. Ja, det blir ju hellan. Det blir en balansgång. Jag jobbar alltid julafton på game, för det var fan bra betalt. Så lön kommer jag aldrig få se på 28k. Det kommer det som går på räls. Är Return of the Joker bra, Vincent? Nej. Inte jättebra. Kontrollen är... Alltså, det ser nog bra ut. Och så, men kontrollen är inte bra alltså. Jag gillar hur statisk molnen är. Molnen rör sig, men molnen rör sig fan inte där uppe. Gamesmurf, om jag saknar game. Ibland. Jag är rätt glad att jag inte jobbar kvar i butiksbranschen, om man ska säga. För den är ganska otacksam. Man får mycket skit för saker som inte är ens fel eller ens... Jag ångrar inte absolut inte att jag jobbat 5 år på game, det var jävligt kul. Framförallt lärde jag känna mycket folk i Örebro, som är de kompisarna jag umgås med idag också. Men lagerjobb är ju soft då, förutom betalningen. Men... Får bäckna saffran... Oj, var den här banan så kort? Får bäckna saffran på torget för extra inkomst. Fan, han kommer snurrande med sitt baseballträ. Okej. Och så vill han att jag ska hoppa över han. Och så ska jag, ja. Ja, de bra stammisarna var ju bra. De dåliga stammisarna var ju dåliga. Alltså, lönen på game var bra. Riktigt bra. Och framförallt med OB inräknad. Jag tappade typ 25 kronor i timmen när jag började på lager. Men hade jag jobbat som kock än idag. Då hade jag ju tjänat hur mycket som helst, men... För så hög lön jag hade som när jag slutade som kock 2009, så hög lön har jag inte kommit upp igen. Nej, spelbutiken, alla game gick ju på handelsavtalet. Och det handelsavtalet är rätt bra. Om man ser till när du börjar få de här, du har jobbat x antal år och får högre lön för erfarenhet och grejer. Finmiddag, Bad Breaks, kom förbi så bjuder jag på käk. Och så jobbat i Onno för 100 år sedan. Ja. Tiderna hade jag inga problem med.
Inte alls faktiskt. Jag jobbade... Ena veckan jobbar jag 3 dagar och andra veckan jobbar jag 6 dagar. Och då jobbar jag 12 till 7. Jag jobbar inte riktigt 100%. Så det var helt okej faktiskt. Ja, game finns kvar i typ jättemånga länder förutom Sverige. Usch, är så ledsen av games öde. Skellefteå är en fantastisk chef och andra. Ja. Gameanställda hade 25% på spel. I stort sett ingen procent alls på konsoler. Kan jag hoppa ner här? Ah, jag ville bara... Wow! Jag är fast i limbo här nere, eller? Vincent i Skellefteå var grym. Ja, det namnet vill jag nästan minnas. Okej, bana 3 var kort. Men jag har inte fattat hur jag tar bossen än. Bana 2 är svårast. Och bossen där var lite tur att jag tankade. Tjena smörsked, smorsked. Välkommen, kul att du hinner kolla live. Jag kan redan nu säga att vi kommer spela lite förbi klockan 9 för att onsdagar jobbar Emily lite senare. Jag brukar alltid spela till dess att hon kommer hem i alla fall. Sen brukar jag stänga av ganska snabbt när hon väl har kommit hem. Vi får se hur det blir idag. Ja, Hassel, en missnöjd kund förstör hela veckan. Men de glada och kunderna som uppskattar en och som kom uteslutande till en för att fråga om speltips för att de litade blindt på en. Familjer och typ folk som visste att man gillade likadana spel och sådär. Det var riktigt tacksamt. Nej, Vesper. Jag skulle aldrig få för mig att sälja ett kök igen. Jag är så klar med den branschen. Jag älskar att jobba i kök och brann för det. 200%. Men det går inte längre. Jag tror vi har en överrasknings-Emily i... Jag sitter precis och säger att... Ja, men jag spelade en stund förbi klockan 9 för att... Du kommer ju hem där sen. Ja, hej då Viktors bror. Spela lite Ratchet & Clank. Du kan få ta med 2 Pepsi Max. Jag gissar att du vill ha en också. Nej. Nej, ta med 1 Pepsi Max och tack. Ja. Du får en lurk, Emily. Du fick en lurk. En Arcus lurk av Asganus. Tack, Emily. Har du visat honom? Ja, det är, jag tror du har beställt över 20 muggar ikväll. Jäklar. Riva rapportera 15 beställda första timmen eller någonting. Nice going, guys. Och sen ser jag. Du är klar med Metroid 3? Ja, det är jag. Det var rätt spännande. Jag dog aldrig, men jag fick fly från slutbossen 4-5 gånger. Vad är det godaste jag kan laga? Fråga Emily. Carbonara. Pasta carbonara. Du lagar en sjukt god carbonara. It's amazing. Det var... Oj, förlåt. Något reklam. Jag får en massa hejar. Nu ska vi se. Bana 1 anser jag är enklast. Bana 3 anser jag att jag ska börja med. Så jag kommer nog spela banorna 3, 2, 1. Vesper, tror du var 15 beställd efter 26 minuter? Ja, det kanske var efter en halvtimme. Bana 2. Det här spelet är inte jättebra alltså. Hej Rickard, hej Maxterion. Hej Ascanus. Jobbet var okej, jag har varit jättetrött hela kvällen. Vad har jag gjort? Ska du inte sätta igång din dator eller sådär? Eller? God kväll, Japon Pontus. Jajamän. Hej, välkommen. Och så fastnar jag så här. Hur jag gör min carbonara enkelt förklarat. Och hej kunskbacka Madsen och hej Jonas Byberg. Det är en klassisk carbonara. Mycket, mycket lök, mycket, mycket bacon. Hej juicepressen. Gärna champinjoner i, eller kanske... Hej spinmaus. Broccoli.
Hej alla säger jag, så får ni. Emily, vad är det värsta du lagat till? Vad är det värsta hir du lagat till mig? Jag vet inte. Det är okej. Du har inte lagat något äckligt till mig. Förmodligen glömt bort det. Jag måste ha lagat någon rätt någon gång, så nu var så här, nej, det här var inte gott. Ja, förmodligen, men det är inget jag har min avsikt om. Det här spelet... För du hinner inte börja laga någonting som jag inte gillar. Det brukar ju bli debatt innan mat, ja. Mat äts, om vad vi ska äta liksom. Det här spelet kommer vara svårt att klara av, känner jag faktiskt. Mysbyxor på, känner jag. Det går inte längre. Och där missade jag... Där missade jag batarangerna. Nej, bana två måste jag börja på. För ska jag klara av den här minibossen med tanken, så måste jag ha med den här batarangen. Annars kommer jag ju dö liv här också. Ja, för sig, det finns en. Ja, det finns någon här. Det kan gå att rädda. Megamentårtan! Den var inte jättegod om man ska... Nej, den har ju förut mycket marsipan, har jag hört. Det var bara marsipan. Men den gjorde det fint i alla fall. Det är väldigt snyggt. Vad snygga de här är. Han har aldrig lagat något som du bara ätit för att vara snäll, min kompis. Nej. Jag måste klara bana två först, för jag måste ha batarangs på den där. Det finns ingen anledning att... Jag skulle äta ost för att låtsas att det är gott om att jag skulle ge mig det liksom. Nej, alltså jag har ju försökt att liksom köpa hem ostbrickor och lära henne att äta ost. Så det kan ju kanske vara det äckligaste jag har försökt få dig att äta. Ja. När jag så här... Jag gillade den gången sist kunde jag försöka göra att den började gråta för det var så äckligt. Och jag bara, men förlåt. Jag bara... Nej, då fick jag ju asmycket ost, så jag är nöjd. Alltså Gano säger, du gör mig lite orolig att Mri säger att din carbonara är bäst. Jag har nämligen 5 kilo ost i min. Ja, nej, jag har ingen ost i carbonaran. Faktiskt. Men det är gott att ha färskriven parmesan på sen i efterhand. Mm. Chili cheese. Hej GKs, hej Weirdwood. Hej Lurks och hej Edlund. Smorsked säger tjo. Ja, det sa han till dig. Ja, okej. Okay. Han har redan hej. Hey. Nu ska vi se. Så här. Den här finen måste triggas. Så, nu är han igång. Och nu kan jag... Ja, precis, så där. Då kommer jag till tanken. Och då kan jag ta den här bossen utan problem. Jag går och ställer mig i kylen ett tag. Jag har skrivit den. Nej, jag gör ingen äggcarbonara. Jag har ätit såna riktiga carbonarer. Men jag tycker de är överskattade. Jag just det, med gul och allting och sådär. Ja, precis. Den carbonaran jag gör är ju ingen riktig carbonara. Det är ju liksom bacon och kampioner. Tanken, det är tank på det. Jag satt faktiskt och tänkte på något tankskämt där. Bana 2, 3, 1 får det bli. Och sen... Ja, alltså jag sitter och spelar så länge jag kan idag, så att säga. Mm. Jag ska inte spela allt för länge, för jag vet att folk brukar vara nöjda med ungefär klockan 9. Jag ska skita de batarangerna här nere, för de behövde jag inte. Vilka restauranger jobbar jag på? Under min skolgång så jobbar jag extra på helger på ett vanligt dinners vägkrog. Och det var skitbra, jag lärde mig asmycket där. Som man liksom behöver som ny kock, så att säga. Mm. Och sen i och med att jag gick i skolan då, så jag hade ju liksom inga direkta kunskaper. Men sen efter det så kom jag till ett ställe som heter Tanumstrand, som var en konferensanläggning på vinterhalvåret. Och typ after beach och sånt där, alla kart och grejer på sommarhalvåret. Det var 3 år, det var riktigt bra. Sen har jag varit på jag har varit i Sälen och jobbat i vintersäsong. Det var skittråkigt. Det skulle jag aldrig göra igen. Jag har
varit på diverse lunchrestauranger runt om i Sverige. Jag har kört allt, bufféer och catering. Jag har lagat mat till säkert 60-70 bröllop. Den här bossen är lite muppig, för det är bara tanka skiten nu då. Nu ska vi se. Det är väldigt avancerad gamesmoke, för det låter ganska gott faktiskt. Eller förlåt, det är väldigt gott. Du brukar fräsa nymald, svartpeppar, olivar, sen ut med fläsk, sen pasta, vatten, sen i med lite pasta, sen med pasta. Det låter ju fantastiskt bra gamesmoke faktiskt. Vad tycker jag om rökt kött? Rökt kött är svingott. Jag har också jobbat i kök på ett konferenshotell. Då var det dock kallskänka. Jag jobbade som kallskänka i ett halvår under de 3 åren jag körde där. För det behövdes helt enkelt. Mugg beställd! Den ska drickas nice, mycket kaffe i. Heja Helland! Så, bana 3 här. Alltså, titta vad fina de är. De är ju underbara. Det jag ser på bana 3 här är att jag måste typ dö en gång. För att de här finerna, det tar för lång tid att döda dem. Så jag måste bara tanka och springa igenom dem. Men det gör att jag har för lite liv när jag kommer till nästa scen. Och där kommer jag dö. Vill du ha lite fläkt? Nej, tack. För nu är jag ju... Och sen kommer jag inte upp här. Och sen kommer en till fiende här, så jag inte fattar hur jag ska... Han kommer tackla mig, tvärdöda mig. Så nu borde jag ha 4 continues kvar. Ja, precis. Och då börjar jag här uppe. Och här kan jag springa. Oh, vad händer nu? Rickard med 5 bits. Tack så mycket, Rickard. Han gjorde ett jättestab på chattdraken förut. Han har uppgraderat sitt short sword till en... Short sword. Till sin Alcard sword idag. Tack vare löningen. Nice. Visst är löningen, man är ju rik idag. Ja. Tills mina typ. Så. Och den här bossen var ju typ slå, hoppa över. Typ. Den här bossen är lite svårt att bestämma sig. Skitboss. När spelar du nästa gång? Imorgon. Oh! Galanator med 20 bits. Tack så mycket. Han hette vad sa du? Galanator. Galantor. Galantor. Ja, men vadå? Close enough. Jag tyckte det är väldigt coolt vilket som. Galanator. Ja, jag spelar imorgon. Det är torsdag imorgon. 18 till 21 imorgon. Vad fan. Mugg inhandlad. Snyggt grade. Tack så mycket. Nice. Eller tack. Grattis ska jag säga. Jag känner ingenting med muggarna. Mer än att ordet om Project Gameboy sprids. Michi Michi Galant, Galantor, logiskt va? I get it. Bättre än Galantor, säger du. Nej, de serierna har jag inte kollat på. Jag hinner ju bara kolla på South Park nu för tiden. That's my main thing. Jag tror att jag hittar andra jägare på sig. Wow! Jag har inte berättat vart han börjar. Pepsi idag, så varför är det Pepsi? Ja, därför jag köpte det. Shit, vad gott. Men man går och hämtar en egen då? Nej, jag orkar inte en egen. Så, stage 1 kvar. Förlåt. Hur går det med SP? Ja, igår hann jag aldrig kolla på någon. Så jag är någonstans i säsong 9. South Park, bästa avsnittet är, jag håller Facebook-avsnittet väldigt... Det har jag inte sett än. Varför jag kollar på South Park år 2017 är för att jag har sett
väldigt lite South Park. Mm, till och med jag har sett fler. Ja, Emily, i början av året hade Emily sett mer South Park än vad jag har gjort. Så därför gjorde jag ett nyårslöfte till mig själv. För att alla gör sådana här nyårslöften som man aldrig kan hålla. Börja gymma och äta nyttigt och sluta röka och sånt där. Så då tänkte jag att mitt nyårslöfte är att jag ska klara av, eller jag ska kolla igenom hela South Park 20 säsonger. Och speciellt eftersom att de finns på Viaplay. Det är nästan för bra att, att 100 spänn i månaden. Man får se hur mycket South Park du vill. Ja. Så jag började med ett avsnitt om dagen ganska strikt. Men jag kände att då blev det ett måste och inte en rolig grej. Så jag ser på South Park när jag känner för det. Så nu har jag ju sett snart 9 hela säsonger. Och jag har så jävla roligt. Det är så jävla bra. Fan bra South Park. Jag såg ett avsnitt. En kompis satte igång det. Jag har ju sett alla i ordning. Men han var så sugen på att se på det här fuck you whale, fuck you dolphin. Och jävla roligt avsnitt var alltså. Det hör väl till en av de nya favoriterna. Men det finns ju så många bra så det är svårt då. Jag tycker om den. What are you playing? Harry Potter? Ha! Ja, det är ju klassiker såklart. Kan de vara fina när de har försvinner? Dirille säger att du måste se Rick and Morty snart. Kommentaren Way Up the Bird kommer fastna. Ja, jag har aldrig sett Rick and Morty. Jag vet vilka de är, men fuck you dolphin! Fuck you whale! Ser man continuous här kvar? 2. Hur långt är ett avsnitt, frågar Vincent Dahlqvist. 22 minuter är det väl, som alla såna här serier. Hellan säger, många bra avsnitt. Cartman, finns det någon bättre? Ja, Cartman är så jävla bra. Ja, när vi såg Taco Taco Burrito. Så obehagligt avsnitt alltså. Så med Jennifer Lopez. Jennifer Lopez. Taco Burrito. Ja, det är roligt. Men igår, vad var det? Nej, igår. Sist såg vi ju... när de skulle ignorera Cartman, han trodde att han var död. Han trodde han var död, ja. Fan bra det avsnittet var. Skulle se dem. Taco flavor. Ett upp och tau. Ett upp och tau. Ett upp och tau. Jag älskar, alltså min favorit i serien är Randy, Stans farsa. Han är så jävla bra. För han är den här typiska amerikanska farsan som, alltså han är så bra. Det är en så bra karaktär. Jag känner att han är en liten doldis i South Park som folk kanske glömmer bort att han är så jävla bra. Ja, där har du den. What are you guys playing? We're playing Harry Potter. Ha! Fags! Crade med donation på 100 kronor. Keep going strong. Tack, Crade. Tack så mycket. Kungsbacka Mattsson säger Beavis and Butthead var grejer. Jag tycker de är alldeles för dåliga. Jag tycker inte om det alls. Nu kanske är väldigt... Ja, men bra. Det finns mer folk som har insett att Randy är bäst. När han går igång på matlagningsprogram. Det har jag nog inte sett, tror jag. Det känner jag inte igen. Bittekördjör! Äppepartau! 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 Åh nej. Det var bra. South Park är så tört. Jag tror... Jag gillar förfarande bara, we're not getting involved in this, guys. We're staying out of this. Ja. Åh, ignorera Karlsson, så kul. Fan, man tar sitt tag i. Kräm. Oggy och kackelackorna. De var så olustiga alltså. Nej. Jag har kollat mycket på dem, men de är märkliga. De är riktigt märkliga. Oh, Semus med 50 bits. Nice. Tack så mycket, Semus. Det var skitkul att spela Metroid 2. Kul att du valde det. Nej, jag trodde jag var på bossen. Åh, Beavis and Butthead, Do America. Ja, långfilmen. Den var helt okej faktiskt. Det kan jag hålla med om. South Park-filmen var jävligt bra när den kom. Jag såg den för inte så många år sedan. Jag tror jag sett den också. Jag känner att den är gammal idag. Ja, jag är väldigt säkert att jag har sett den. Visst är väl Satan ganska stor del i den? Ja, precis. Ja, men du har sett den. Mega Man Filip Vattnet, ja faktiskt. Chef i South Park låg som Kendo i Resident Evil 2 heter han väl. Han är början i vapenaffären. Ja, nu faktiskt! Ken Anir. Och jag Robert Kendo från Gunshop Kendo. Jag fick ett snabbt tack från Riva, ser jag.
Han tror nästan 30 muggar är beställda. Och när vi gjorde undersökningen så var det ju typ 30 personer sa ja till muggarna. Och vi hoppades på att 20 muggar skulle bli beställda, ja och Riva. Så tack från mig och Riva att ni har beställt skit många muggar ikväll. Guitar Hero. Ja, jag kommer inte ihåg Randys del. Jag kommer ihåg Guitar Hero avsnittet, det gör jag. Åh, det är så bra. Men Randys del kommer jag inte ihåg. Men gillar att du inte hade sett Mormon-avsnittet. Ah, nej. Ja, nej. Ja, vad är de sjunger hela tiden? Ja, just det, ja. Nej, Batman, vad gör du? Alltså kontrollen är så dålig. Och det är därför det där händer. Simbo frågar, har du spelat South Park-spelet? Ja, om jag har spelat South Park-spelet. Stick of Truth, så himla bra. Jag har tagit alla achievements-sidor och allting. Jag längtar så till Fractured Butthole också. Det kommer att vara ett av de bästa spelen i år. Ja, nu ska vi se. Det har tagit mig en timme att lära mig. Ska vi se. Är det där jag kan stå? Ja, det är det. Det har tagit mig en timme att lära mig de här tre banorna. Eller inte lära mig, jag har inte lärt mig dem. Jag har koll på vad som händer. Även om jag gör tabbar. Nu ska vi se. Den där. Nej, det var bara fullt liv. Fan, jag trodde det var heart up. Nej, var det bara fullt liv? Ja, men det finns, det finns heart up. Ja, det lät bara så kul. Jag trodde det var en sån. Har du spelat South Park-spelet, Simbo? Jag tycker att det är fantastiskt. Nu ska vi se, vi kör bana 2 först. Så bana 4 har jag inte sett än. Åh, vi är på övertid ju, herregud, vad händer? Vad ska du göra, Emily? Ska du spela något? Ska vi sätta någon tid när jag slutar? Jag tänker inte börja med Stardew, för jag kommer inte komma härifrån ikväll. Ska jag köra till 9:30? Ska jag köra till 10? Ska jag... Nej, jag kör till 9:30 till att börja med då. Ja. Så. För stunden så kommer jag streama till 21:30. Vad ska vi då inte pyjamas dock? Så ser vi vad som händer när klockan är 21:30. Det är som att Stardew väldigt kommer spela hela natten. Ja. Utsvann mot pyjama. Jag tyckte inte censuren i spelet var farlig alls. Censuren var rolig. Jag gillade vad de hade gjort med censuren. Ja, de drev ju med att det var censur. Ja. Fan, jävla skit. Och du kan alltid, man kan alltid kolla på dem på YouTube vad som händer. Så jag förstår att folk inte vill ha det censurerat, men jag tycker att man inte behöver haka upp sig på det. Nu ska vi se om en hel... Det fanns nasobakterier. Bra goldgrott igen med en bit. Tack så mycket. Ah, det är inte nasobakterier. Det är nazifoster. Det är ju nästan ännu värre. Är det inte Randy som kör något? Och jag älskar avsnittet när hela South Park typ röker på alla killar. För deras pungar blir lika stora som sån här... bollsäckar man hoppar på när man var liten. Jag tror inte PC-versionen fick censur, nej. Nu ska vi se vart fan är jag i det här spelet. Hör du musiken? Den är hemsk. Ja, precis. I de här censurscenerna så står det ju att nu försöker Randy göra abort på en... Eller nej, nu försöker du göra abort på Randy som är en man och bla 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 och sådär liksom. Så du får ändå se vad det är, och sen typ när den tredje censuren kommer så står det bara "You fail again, Europe." Och typ, nu försöker de göra det här och det här, men... Sen är det ju betydligt... Alltså det scener som finns kvar, som när du står och tittar på när dina föräldrar har sex. Den scenen är kvar. Helt icke-altererad liksom. Och det är så här, okej. Så att, ja. Och sen i slutet får man ju köra aborten på roboten. Så, oj, spoiler, ursäkta. Om det var någon som hade tänkt att... Ja, när Randy lägger pungen i mikron för att få cancer. Ja. Ska vi se, det där var bana 2. Jag resetar för att jag kan inte waste and continue.
Just det. Vad kul med galen. Ja, precis. De tycker ju om att de får de här jättepungarna. Overkligt ju. Så får jag bägge bumerangerna där, då är det bara att lubba förbi här. Och så gör man så här, så kommer man till tanken. Chicken on Rocks är det låten som spelas med random grabbarna. Ja, just det. Kvalitetstestaren för detta spelet ryktas ha varit bängfull under prick hela. Kan någon konfirma? Det är inte världens bästa spel. Det kan jag ju inte ge det. Ja, jag såg förut någon som skrev värsta Sunsoft-spel. Det vet jag inte. Det är förmodligen inte här i alla fall. Jag älskar ju Fester's Quest. Alltså, stackars Fester's Quest. Jag spelade så mycket med min barndom, jag tycker det spelet är så jävla bra. Jag körde igenom det senast för, kan det vara 3 år sedan. Det tar fortfarande 40 minuter för mig att ta mig igenom det spelet typ. Jag tror det, jag kan ha fel, det kan vara 1:40 också, jag vet inte. Så man inte folk har upp speedrunnen och så ser man att jag är typ en timme snabbare än vad speedrunnen så här. Men jag, det spelet är inga problem. Det är roligt. Ah, Wii-avsnittet. Det är bra. Han är fortfarande full, skriver Edlund. Han som gjorde spelet. Ja. Ja, jag vet Weird Wolf att du tycker det. Ja, men vad fan? Jävla skit. Eftersom att jag slösar continue så gör jag det där, så måste jag klara av bana 2 utan continue. Bad breaks. Reggie dricker en öl. Tjena Svenne. Tack för, jag skulle säga GL, men det blir tack för L. Ja, lycka till. Wisdom Tree. Släpp en plug and play. Jaha. Nej, vad roligt. Ja, men precis. Sitter jag för länge i mitt spel Weird Wolf så har jag alltid nätet att kolla upp om det är någonting jag inte fattar eller sådär. Animationerna är nog det bästa med spelet, ja. Svenne. Men resten av spelet är inte fantastiskt alltså. Jag har klarat av 3 banor av 4 hittills. Men inte en omgång. Så jag håller på. Jag ser att jag kan komma till den fjärde banan nu. Med lite trial and error. Men kontrollen är inte bra. Kontrollen är riktigt konstig. Och uppåt är ju hookshotten. Jag skulle vilja ha hookshotten på en annan knapp. Jag har Gameboy inte så många mer knappar kvar att välja mellan. Men det hade känts bättre. Vet du om det är någon av GBS:ns spel som är trasigt och inte går att klara av? Jag spelade ju Boulder Dash innan Metroid. Och efter du klarar av bana 64. Det står i manualen och på kartongen att spelet ska 80 banor. På bana 64, när du klarar av den, då kastas du tillbaka till bana 1. Så att du kan aldrig komma åt de sista... Det sista varvet som Commodore 64-spelet som spelet är baserat på har.
Däremot så kan det vara en ganska enkel felprogrammering förmodligen. För att du får spela bonusbanor i spelet. Och bonusbanorna, det skulle kunna vara så enkelt att de är inlagda som de här, de 16 banorna som liksom är borta så att säga. För du får 4 bonusbanor per varv och 4 gånger 4 är 16. Och då har du helt plötsligt 16 banor till. Och 64 banor finns i spelet. Och när du lägger på de 16 så har du helt enkelt 80 banor. Så det kan vara något sånt där som har hänt. Men det är bara spekulationer. Jag har inget belägg eller underlag på det där. Så nu är det bossen. Ja. Och han var det bara att tanka skiten nu. Ja, precis. Det går inte. Och han ska vara i andra hörnet. Nej. Det här var ingen bra omgång. Det här var ingen bra omgång alls. Nej, det kommer inte. Jag glömde en macka. Gör det. Fan. Så länge inte Bamse trasigt som utgör. Nej, men Bamse vet jag att folk klarar av, så det... Ja, precis. Nu får jag börja om där och då kan jag lika gärna köra om hela banan. Annars så... Jag måste vara aggressivare. Bana 2 skulle jag säga är svårast till både boss och bana. Bana 1 boss har jag bara mött en gång och klarat av den. Och det kändes som en enkel boss. Bana 3 är hyfsat enkel, men jag måste typ förlora ett liv på den. Ta en continue. Ja, alltså jag har ju spelat lite Bamse då och då. Han står ju på en skateboard egentligen som inte syns. Men jag ser... Jag tror inte Bamse blir... Jag tror Bamse kommer gå snabbare och klara av än det här spelet. Bamseboard. Nej, ja precis. Amazing Spider-Man ser jag inte fram emot. Men efter Dragon Slayer så... är jag inte rädd för något spel längre, det känns det som. Jag var livrädd för Dragon Slayer. Det är så dåligt programmerat. Det är så dålig handkontroll, det är så dåligt. Allt med Dragon Slayer är så dåligt. Ja, fast den är inte med i... Dragon Slayer är jättedåligt. Och det är dessutom en portning av ett ZX Spectrum-spel som heter Roller Coaster. Så det är liksom inget Game Boy-spel. Jag börjar se lite fram emot Spider-Man, för jag vill pricka av det spelet. Har du klarat av Spider-Man, Slusk? Men man har x antal continues i det spelet, så att förr eller senare så ryker man. Den här finen, ja, den hoppar igenom mig där. Så nu börjar den här banan sitta rätt. Wow. Det där var inte bra att jag kommer in. Nej. Fan, kommer inte det här gå heller. Han. Han är svåraste bossen och det är utav de tre, så det är därför jag kör han först också. Svåraste banan och svåraste bossen. Vet att jag kommer till sista bossen, Venom, men det tar lite tid att lära sig spånmönster på finerna, så det är flumt. Vilken vek Batman, han dör ju direkt genom lite dunder och honung. Eller en gitarr. Ja, han skulle behöva sin gitarr. Du döppar någon till spörsmusmannen istället. Ja, det har vi sagt för länge sedan. Jaha. Kolla, och så glider man ner här, för att han går ju som på is hela tiden. Nej, åh. Ja, det är hemskt.
Vilket spel ser jag mest fram emot? Mystic Quest ser jag skitmycket fram emot, för det var så länge sedan jag spelade. Det vet jag att det är, alltså det är ett av mina favoritspel på Game Boy. Jag ser fram emot att spela Fortified Zone. Jag har aldrig spelat Fortified Zone och alla talar skitbra om det spelet. Den enda nackdelen med det spelet är väl att det ska vara lite kort. Och Link's Awakening ser man alltid fram emot att spela. Men Fortified Zone är nog ett av de spelen jag ser mest fram emot. Eller ursäkta. Ja, vilket spel jag ser mest fram emot? Jag skulle nog säga Quirk. Ja, det, vi kör lite övertid. Emily sa kört till 21:30, så tar vi ett nytt beslut där. Det är ju röd dag imorgon, fastän att jag ska sitta och spela in Max HP hela dagen, så så blir det stream på kvällen. Ja, ja, det jobbar ju kortare. Nästa spel blir Castlevania, tror jag, valt av Helland. Det ska vara rätt svårt också. Det löser sig nog. Ja, musiken är nog bäst. Oj, varför hoppar jag ner här? Oh fuck, jag tänkte jag inte på vart jag var i banan. Ja, oh, Batman! Tack. Varsågod, Patrik. Max HP-spelen. Det får ni se. Det är faktiskt några spel som till och med kommer i augusti. Vi måste spela in asmycket spel för vi ska ha semestrar och grejer. Så vi har... Ah, fan! Så tar jag en träff av den här jävla fienden igen. Så där ska man få han. Kom igen nu då. Du kan inte ha många träffar kvar. Du loopar ju hur många gånger som helst. Ja, din lilla snorloska. Tack. Snorloska? Men sitta på honom, han är en liten snorloska. Vad är det så snorloska? Det är han! Så störd. Nu kör jag bana 1 först. Bana 3 vet jag att jag kommer dö en gång på. Och jag dog, jag blev game over på bana 1 förut. Tack så mycket Gamesmurf. Det blir nog inte så jättemycket. Det kanske blir sista continue eller sista försöket här nu. Ja. Det här blir det sista. Jag har ju typ 5 credits eller någonting. Det blir sista försöket för idag, så fortsätter jag imorgon. Och då är jag med från början, så då räknas hela streamen också. Ja. För det räknas inte nu i YouTube. Nej, precis. Jag har inte klart om Metroid för att Emily inte har med. Ja, så de spelar om dig. Så, här står vi och chillar. Hade du det här spelet också i din låda? Nej. Batman-spel har jag. Ja, det måste vara luftgitarrspelet. Förmodligen luftgitarrspelet, ja. Ja, det beror absolut inte. Badam. Ba-ba-bam. Ba-ba-bam, bam, bam. Wow. Här står jag och hoppar i luften, för jag måste vänta på att vattnet sjunker undan. Nu ska vi se. Är det här det lågna hjärta? Åh, nej, mera batarangs. Fan, fiende jävel, kan du dö eller? Oj, så nu kommer den här lite lilla läskiga obsessionen. Så det här vattnet knuffar ju ner mig, så jag var tvungen att tajma och... Och så ska ni tänka på att det är den här... Det känns som jag går på isplattformar hela tiden. Jo, men det är ju en freezer, det ser man väl. Ja, eller hur? Det är inte vatten som man är, det är ispelare. Ja. Solida ispelare. Så, och nu kommer jag till nästa del. Vad är det som händer här nu igen? Jag kunde göra så här. Då kommer jag upp här och får massa jävla grejer. Nu har jag ju batarangen för en hel jävla zoo. Så
Så antar jag att jag kan landa där, ja. Och nu är den här delen klar. Och då kommer jag till den här delen. Och då ska vi se. Försvinn. Och då lärde jag mig att jag kan gå här uppe. För att jag sen kan hoppa ner. Och landa här. Om den här bossen är känslig mot, eller tar stryk av Batarang, så har jag en life supply. Och sen kom den här lustiga plattformsmomentet här borta. Ja men vad fuck, vad fuck, vad fuck, vad fuck. Batman The Video är ett bättre spel, ja. Både NES och Gameboy-spelet. Och nu ska vi se, nu kommer ju det här. Själv har jag pinad is i kylen. Jag har det i kranen. Så, nu är det boss. Tror jag. Eller? Ja, och han... Han kunde man typ... Han skadade mig inte när... Nej, inga jävla bossar. Alla slår ju på... Alltså, varför har de gett ett vapen som funkar på en fin i spelet? Nej, det är inte sant. Jävla skitboss. Hellan säger, fan, köpte nya chips idag. Grilla paprika med vitlök och chili. Jävligt coolt. Ja, de köpte det för ett tag sedan. De var bra. Amazing. De var bra. Vetek Lisa säger, fan vad sugen jag blev på Dino Riders, bra typ. Ja, jävla Dino Riders är bra. Okej, det jag lärde mig av den här omgången är att jag måste slänga bort... Jag måste slänga bort mina bataranger innan bossen. För det förstörde hans mönster. Okej. Okay. Hur kommer du lägga upp Sword of Hope på YouTube, flera delar? Ja, två delar. Jag har redan tankat upp en del på 5 timmar. Och i helgen ska jag försöka... tanka upp den andra delen på 8 timmar. Det tog 13 timmar att rendera den delen. Yay. Så Sword of Hope del 1 och 2 bör komma upp i helgen. Weirdbook säger jag för första avsnittet att Dino Riders bara här om dagen. Ja, fan vad jag hade en Dino Rider när jag var liten. Ohoho! Där kunde jag ha dött. Om man får den lådan i huvudet så tvärdör man. Mm. Så, och nu måste jag slänga bort batarangerna fort som fan. Fan. Men varför? Varför? Det är... De förstör hela jävla bossfighten. Vad gör de? De gör att han blockar, och när han håller uppe blocken, han slår bort dem. Och när han håller uppe blocken, då får jag inte slå han. Emilys jobb är hemligstämplad information. Nej, men jag pratar helst inte om mitt jobb. Tycker inte om att avslöja för mycket personlig information. Jag hade flygödlan när jag var liten. I Dino Riders. Den goda flygödlan. Man ville ju ha T-Rexen, det var det enda som gällde. T-Rex. Nu var jag klantig som inte slängde bort mina Batarangs. Kommer jag tillbaka till den här plattformen här, eller är jag körd i grus nu? Nej. Och jag får slänga bort dem här, jag behöver dem inte. Så, nu är de borta. Där var heart-appen, den fick jag för... Nice, en träff till. Alltså det är som de säger, musiken är bra. Ja, musiken är absolut bäst. En Sunsoft har alltid bra musik. Coolt, Redwood, den är jättehäftig. Ja, nu gör han inga av sina äckliga blockar. Ja, sen kan man inte ha smällar för att man står fel också. Men
Storfelmus. Storfelmus. Nej, jag tror han dog. Nej! Kan du bara dö? Jag älskar att han bara overkillar och bara... Han bara står och slaktar Batman i ryggen. Alltså, spelet har fruktansvärt dålig handkontroll, Vincent. Hade det haft... Hade handkontrollen varit mycket bättre? Mm. Jag har väldigt lite kontroll över Batman. Okay. Ja, en Sunsoft playlist. Weird Wolf säger, jag hade en Torosaurus. En dresserad sapsliten i dinosaurium med stor sköld över sig så kunde beklä ut sig. Ja, den minns jag. Den minns jag. Den finns kvar, men den har väl sett sina bästa dagar. Ja, det är coolt att ha kvar dem. Ja, om... Fullt så häftigt är inte mitt jobbvirus. Ja, om ingen säger något annat så... Ja. Ta en, kör en upp, storkmus. Du kan få läsa grundkonceptet storkmus, så kan det komma följdfrågor och grejer på det sen. Varför klarar jag av han här första och enda gången jag mötte han, och sen äger han mig? Nej. Jag drar slutsatsen att jag är för trött för att spela. En continue kvar. Ah, vad fan, jag kör den sista continuen. Mm. För att träna på banan mer och få ett bossförsök till. Nej, fick jag börja från början för att jag... Ah, fuck it. Ah, skitsamma. Streamen är över för idag. Det är det här övertiden gör. Jag spelar dåligt. Mm. Tack för streamen idag. Vi klarar av Metroid. Börjar spela Batman. Vi sålde Storf... Eller ni köpte Storfmus-muggar. Imorgon 18... Oh, stoppa timern för fan. Stoppa timern, Batman är död. Ja. Tusen tack alla som kom och kollade. Vi syns imorgon när förhoppningsvis det här spelet klaras av. Jag har en grundplan och jag borde komma till bana 4 och experimentera på den imorgon. Stoppa timern, streamen är slut. Och idag ska jag försöka... Idag ska jag försöka stänga av streamen istället för bara stänga av recording. Mm. Vi ses imorgon! Ha en trevlig röd dag, ni som är lediga. Njut av ledigheten. Tja, tja. Bye bye.